Men det är alltså att nicka som är det farliga. Forskningen visar att varje nick innebär slitage på din hjärna. Så när Helsingborg möter Malmö och på ren tur lyckas nicka in ett tröstmål, så jublar hela läktaren, helsingborgarna, för att de för en gång skulle lyckas göra mål, och MFF-fansen för att en helsingborgare tog ett steg närmare en svår hjärnskada. Men vi som inte är forskare har sett de här tecknen på fotbollsdemens redan tidigare. So Durmaz was there? Yes. You're 100% sure? Yes. I didn't see him. What? Okay. But I didn't see him, so... No further questions, Your Honor.